Nu befinner vi oss i sagorummet, skogsrummet. Och här brukar jag berätta sagor och berättelser för alla barn som kommer hit. Ska jag berätta en historia för er som handlar om en pojke som heter Putte. Putte, han var 5 år. Som jag. Ja. Som ni, som nästan alla ni, ja, eller hur? Alla vi. Sagoverkstan som vi är i, den har sitt ursprung i Elsa Beskows sagor. Här ser vi några av hennes sagofigurer, Tomtebobarnen. Och när jag gör sagor, då brukar jag använda Elsa Beskows sagor. Och så brukar jag hitta på lite eget som jag lägger till. Och det är ju så ofta man gör när man berättar. Man tar någonting som redan finns och sen broderar man ut det. Eller lägger till något eller tar bort något. Och i ena handen höll han en stav. Jag är blåbärskungen, ropade han. Och jag ska hjälpa dig att plocka bär. Här i det här rummet så har det varit barn från hela Stockholm. Det kommer barn från Rinkeby, från Bandhagen, Hässelby, Norrmalm, Södermalm, Hammarbyhöjden, Bagamossen, Fruängen, ja, hela Stockholm. Och det är antingen förskolebarn eller skolbarn. Och när de kommer hit, då får de först höra en historia som jag berättar för dem. Och när de har gjort det, ja, då är det dags för barnen att göra något, för det är ju en verkstad. Och är det förskolebarn, då får de göra något pyssel som hör ihop med sagan. Eller är det skolbarn, ja, då får de skapa egna sagokaraktärer med både bild och text. Och sen får de göra egna böcker. Och det här med att det är ett väldigt blandat koncept, där de både får sitta och se och lyssna och använda sin fantasi. Och sen även bearbeta sina intryck av det de har hört. Det är väldigt populärt. Och det är för att de får direkt använda sin kreativa förmåga. Förutom att lyssna på den här berättelsen och göra pyssel och skapa egna sagofigurer, ja, så kan de också klä ut sig. Här har nämligen några sytt upp fantastiska sagokostymer direkt ur Elsa Beskows sagovärld. Man kan klä ut sig till tomtebobarn med flugsvamshattar. Eller tant grön, tant brun, tant gredelin och farbror blå. Eller så kan man klä ut sig till blåbärsbarn eller lingonbarn. Det brukar vara väldigt uppskattat. Och barnen byter kläder. De tar på sig kotten, de tar på sig flera hattar. De blandar sagofigurerna, hittar på egna. Men jag brukar ändå alltid berätta vilka sagofigurer som de kan känna igen sig i på våra fönster och väggar där vi har massor av figurer. Och jag brukar också berätta att Elsa Beskow var en illustratör och författare som levde för länge sedan. Ja, det var så länge sedan att det inte fanns några bilar eller någon tv på hennes tid. Då brukar barnen förstå, oj, häst och vagn, det måste vara länge sedan.